Hej, jag heter Per Mellberg och jag är VD på Hemab. Jag är ju född och uppväxt i Härnösand, så att jag är Härnösandsbo i grunden. Levt nästan hela mitt liv här. Jag hade en sväng på 10 år som jag bodde i Stockholm. Annars har jag bott här. Jag är utbildad elektriker i grunden. Jag gick ju 3-årigt elprogram här i Härnösand. Sen så när jag i samband med att jag bodde i Stockholm jobbade som elkonsult och så vidareutbildade jag mig inom elkraft samtidigt som jag jobbade. Men jag började ju 2008 här. När jag jobbade som elkonsult så hade jag uppdrag åt Hemab. Så det var egentligen på den vägen jag lärde känna Hemab och medarbetarna. Och när det dök upp en ledig roll som driftchef så frågade de mig om jag var intresserad av att söka, och det gjorde jag. Så jag var driftchef i ungefär, jag tror att det var 3 år. Sen då runt 2011-2012 så fick jag möjlighet att ta över rollen som affärsområdeschef, ansvarig för hela elnätverksamheten. 2018 slutade jag. Den har varit jättebra, måste jag säga. Otroligt varmt bemötande från all personal, så jag vill verkligen tacka alla medarbetare jag har träffat, och alla har varit supervänliga och verkligen velat dela med sig av deras kunskap och deras yrkesroller. Och jag har ju försökt träffa så många arbetsgrupper som möjligt egentligen under den här tiden för att få en bred insyn och lära känna så många som möjligt. Det har varit lite min taktik. Genom att lära känna medarbetarna kommer jag lära känna verksamheten också. Så det har varit intensivt men väldigt roligt. Jag vill ju jobba väldigt nära medarbetarna. Jag vill ju hjälpa medarbetarna att utvecklas. För jag är ju väldigt övertygad om att lyckas vi som företag utveckla våra medarbetare och människorna som jobbar tillsammans med oss, så kommer vi också utveckla verksamheten. Så mitt ledarskap bygger väldigt mycket på delaktighet och skapa förtroende och göra saker tillsammans, för att vi lyckas tillsammans och vi misslyckas tillsammans. Det handlar väl fortfarande väldigt mycket om att liksom utveckla verksamheten och möta våra kunders efterfrågan och deras förväntningar på oss som bolag. Vi har ju utmaningar såklart, vi är en liten organisation om man tittar på medarbetare. Vi har ju ett väldigt brett uppdrag. Och det är det här vi behöver liksom bli ännu tydligare. Hur fokuserar vi? Hur kan vi leverera de tjänster som våra kunder efterfrågar till en bra kostnadseffektivitet och en hög leveransnivå? Jag skulle säga att vi är ganska unik som energibolag som har alla de här nyttigheterna i samma bolag. Det är såklart en styrka, men det är också en utmaning att upprätthålla den här kompetensen och det här fokuset som behövs. Kompetensutveckling och kompetensförsörjning långsiktigt i det här och jobba med det på bredden som vi behöver göra. Det skulle jag säga är den enskilt största utmaningen. Spela golf. Men sen har jag en familj, så jag försöker såklart spendera tid med dem. Vi har fritidshus i Svartvik strax söder om Härnösand som spenderar mycket tid sommarhalvåret sådär. Jag kan väl skryta lite att jag sprang Paris maraton för ett år sedan, ganska precis. Mitt första maraton. Det var en rolig och tuff upplevelse. Men jag tog mig runt faktiskt. Jag hade väl lite högre mål än vad jag lyckades sådär. Men det gick bra.